Jag tänkte spela in en mina favoriter igen, fast sommarkläder denna gången. Alltså typ kläder jag tycker man verkligen behöver till sommaren. Alltså de är så sjukt snygga. Jag kommer försöka länka allt i beskrivningen, men det kanske är någon grej jag inte hittar. Jag vet i alla fall var allt är ifrån. Så jag har kjola, väskor, jag har jeans. Det kanske inte är somrigt, men i Sverige är det typ somrigt för det är inte varmt varenda dag. Sen har jag även en tjock tröja, massa toppar och bikinis. Ni får helt enkelt se. Jag tänker att vi börjar med toppar. Jag har 4 eller 5 stycken. Och vi kan börja med det här vita linnet. Jag vet inte liksom vad man ser, för det är liksom vit bakgrund. Men det är exakt likadant som det svarta jag har på mig. Bara vitt. Och båda är från Shein. Jag har använt dem så himla mycket. Och det är jättenice att ha bara alltså, 2 ganska vanliga vita svarta linnen. För de passar ju alltså verkligen till alla kjolar jag har. Och jag älskar dem så mycket. Jag har båda i storlek XS. Och de finns i massa olika färger. Jag vill ha det i grönt. Jättegärna vill jag ha det i grönt, för det är så fint. Men... ja, de passar jättemycket och är så fina. Man kan även justera banden på dem som är så himla bra. Jag älskar i alla fall dessa linnen, så ni måste typ köpa ett. De är också jättebilliga, så de kostar typ 60 kronor, 50 eller något. Nästa topp är blå och är liksom den här V-skurningen typ. Och sen är den vanliga band, alltså inget så speciellt. Men mönstret är ganska coolt. Alltså det är typ marmorblått kanske man kan säga. Oj! Den här är också från Shein, men allt är inte från Shein, men många kjolar och toppar är ifrån Shein, så ni vet. Men i alla fall så här ser det ut, jag älskar det, det är jättefint. Och här bak är det liksom alltså lite mindre, det är verkligen bara ett litet tyg. Men jag älskar som sagt det, och den passar superfint i typ en vit eller svart kjol. Den här älskar jag också verkligen. Eller, jag älskar ju allt eftersom jag tagit med det i min favoritvideo. Så jag tror ni fattar. Men superfin. Mest att toppa den här bruna. Alltså det, jag vet inte riktigt om det är typ en t-shirt. För den har lite längre armar än en vanlig t-shirt. Men den är så fin. Den är också från Shein. Och sen har den lite högre krage som jag också gillar väldigt mycket. Den här fanns också i typ 1000 färger. Jättefin. Och sen är den kroppad. Och den är verkligen superfint. Typ ett par beige jeans eller ett par linnebyxor. Och sen en brun väska. Alltså jag använder det så mycket. Den är superfin. Verkligen. Och jätteskön i materialet. Och sen är den inte för varm heller. Som att den är t-shirt. Jag vet att jag kommer använda den här i sommar. Alltså jag har ingen beige kjol. Eller jag har en förresten som kommer visa senare. Men jag har en vit och jag tror den har varit jättefint i en vit kjol. Alltså jätteskönt om man typ inte vet vad man ska ha på sig. Så brukar jag ofta välja det här. För den är liksom bara så nice. Om ni har tittat på många av mina tidigare videos, typ vloggar eller hauls eller något sånt. Så har ni nog sett att jag gillar verkligen alltså toppar med öppen rygg. Och den här har öppen rygg som jag älskar. Alltså det är så fruktansvärt fin. Typ den här från NRK, jag har en storlek X. XS. Alltså den är så himla fin. Den kanske har någon fläck eller något på sig, för jag använder den ganska mycket. Superfin, den är inte genomskinlig som jag sett, alltså som är så nice. För den har dubbelt tyg här framme som är ganska tjockt. Men sen har den bara ett tyg i armarna. Så man kan liksom se det lite grann, att det är typ lite ljusare mot armarna. Men det är inget jag stör mig på. Alltså wow vad fin den här. Och man behöver den här i sommar. Alltså den passar ju till varenda kjol jag har. Och till så mycket. Och bara skit nice. Alltså om man inte vill vara så himla uppklädd så är den här typ perfekt tycker jag. För att den är liksom inte så himla utstickande ändå. Men den har ändå något speciellt i ryggen. Alltså ja. Jag har dem jättemånga olika färger. Inte just denna, men jag har den i svart. Zebra-mönster i olika färger. Alltså jag älskar dessa. Och just den här från den här koden älskar jag också. Jag köpte den dock på Zalando för att de är helt slutsålda på en koden. Men de finns på Zalando i alla fall när jag köpte den. Så jag kan kolla om den finns. Jag länkar den jag köpte från Zalando. Jag har också en del väskor. Det här är inte alla jag har. Men jag tror de somrigaste. Och de som jag tror jag kommer använda mest i sommar. Eller som jag redan använt väldigt mycket. Vi kan börja med den helt vanliga svarta som inte är jätterolig. Men det är just den väskan som jag tar. Varje gång jag vill ha en svart väska så väljer jag alltid den här. För den är alltså inte som alla andra. Utan har 2 spännen här framme. Den är från Safil. Och bara asnice. Alltså jag gillar den jättemycket helt enkelt. Inuti
är ett kvitto nu, men den är lite plastig här inuti. Den är liksom typ brun vinröd, men jag bryr mig verkligen inte om det. Älskar denna väska, jag visar det i min särskild haul om ni inte sett den. Jag tror den finns i beige också. Kostar nog typ 200 spänn eller något, så inte jätterikt. Sen har vi den här gula väskan som jag också älskar. Jag hade den faktiskt idag till den här outfiten. Alltså jag gillar ju att ha färgglada väskor typ när man har bara svart eller bara vitt eller något. Så är det jättefint att ha en lite mer färgglad väska. Och därför gillar jag den här så mycket för den är så snygg. Och jag älskar ju gult. Alltså sorry om man hör till min gräsklippare i bakgrunden, men jag kan inte göra något åt det. Alltså jag kan inte direkt gå och säga till att han ska sluta. Den här är i alla fall från Nelly. Och den är bara så fin. Här inne till är den även gul och sen så står det typ Nelly Accessories. Den har även ett inne faktiskt som är skitbra. Och man kan justera det här bandet. Det finns en ganska stor chans att ni har sett den här väskan ett antal gånger på min, alltså på min YouTube. Typ i vloggar eller något, för jag använder den väldigt mycket. Alltså den är liksom den perfekta, oj, formen. Och den är så fin. Och sen gillar jag detaljerna här framme, den har gulddetaljer. Så det är därför jag använder så mycket. Den här bandet kan man då justera som jag gillar. Och jag har satt den på den lägsta längden nu. Så det blir liksom lite sån som hänger ner. Som en jättefin detalj. Inuti är den inte lika fina. Så den är liksom lite så här prickig. Och har ett rosa fack här. Men alltså det liksom gör ju inget. För den är så fin på utsidan. Den här också är från Shein. Jag tror den kostar typ 80 kronor och finns även i fler färger, för man har sig typ svart också. Så den perfekta väskan skulle jag säga. Alltså det är verkligen en väska jag har använt så mycket. Väldigt för, nästan för mycket. En blå väska. Jag har velat ha en blå väska länge, jag har inte haft det. Eller jag har inte haft den som jag gillar så mycket, men sen önskade jag mig den här i födelsedagspresent. Och då fick jag den av Amanda, alltså den är så fin, jag älskar den så mycket. Speciellt det här scrunchy bandet, alltså jag vill ha typ en scrunchy väskette länge och den här är liksom den perfekta väskan. Den är jättebra storlek och passar liksom in med bandet och den är bra kvalitet. Alltså, ja, perfekt. Här inuti är den helt vanlig svart och den har silvriga detaljer. Så himla fin. Och den här finns i vit och i beige rosa typ. Jag har beställt den i vit också. Det var alla väskor. Jag tänker vi tar en hoodie som jag tycker är som asnice till sommaren. Även i sommar behöver man ju en hoodie. För det är ju, alltså, nu ringer min mobil tror jag. I alla fall, så ser den ut. Och jag har aldrig haft en hoodie från dem innan. Men den här älskar jag jättemycket. Den har det här trycket här bak. Som är väldigt somrigt, alltså som är ganska färgglatt och så. Och den är bara väldigt fin och passar till allt eftersom att den är vit. Men den är ju då färgglatt här bak. Jag älskar den i alla fall. Den är super fin och jag har en ny XS. Ja, om ni tar en hoodie från dem så tycker jag verkligen ni borde testa dem. De har massa olika, med massa olika tryck och färger och så. Så den här vet jag att jag kommer använda mycket på sommarkvällar. Jag har även två på jeans som är bra när det är lite molnigt eller regnigt. Och de första är dessa beige. De är från Big Book. Jag tror vi ser upp ett par beige jeans i min senaste haul. Men de har jag inte kvar. Jag äter dem till Olivia. För de krympte så mycket i tvätten. Men här är dessa nya jag har köpt. De är från Big Book som sagt. Och är vida. Jag har klippt av dem för de var alldeles för långa. Jag har dem i storlek 24. De finns jättemånga olika storlekar. Så de finns liksom i 24 till 36. Så det är jättebra. Ja, de är perfekta beige färgen och jag har använt dem riktigt mycket. Älskar. Och beige jeans är ju så himla somrigt och jättefint. Och jag har egentligen ett par till byxor jag kom på nu att jag ville visa upp i den här videon. Det är ett par linnebyxor som är så fina. De är från Mad Lady. Det är faktiskt väldigt många som har frågat om dem. Och så frågan om jag kan hitta, eller om man kan länka dem. Men Mad Lady har bara ett par linnebyxor. Så om ni går in på deras hemsida så kommer ni liksom hitta dem direkt. Men de är i tvättning just nu så jag kan inte visa dem. Sen ett till pris jag tycker man behöver i sommar är ett par blåa, helt vanliga, håliga jeans. Och det är de här. De har jag även klippt av för de är alldeles för långa. Men dessa är från Stradivarius. Så heter det. Och jag har dessa i storlek 32. Använt dem också riktigt mycket. Och jag har inte haft ett par helt vanliga blåa jeansmål innan. Och de här
är perfekt. Perfekt. Jag tror jag köpte dem på ASOS eller Zalando. Det är samma jeans, men de har dem liksom på båda sidorna. Ja, de perfekta jeansen. Jag tänker att jag tar kjolarna nu och sen bikinisarna sist. Jag bara två bikinis, båda är svarta, men jag tar kjolarna nu så väntar vi med bikinisarna till slutet. Här är första kjolan. Den är blå och jag tror ni har sett att jag använder den väldigt mycket. Jag älskar den och färgen är perfekt. Jag älskar mönstret. Jag har en XS och den är ifrån Shein. Jag måste bara säga att Sheins kjolar är verkligen jättebra. De är bra i kvaliteten och sitter alltid superbra. Jag gillar längden på den här också, att den är inte för kort. Men ändå inte för lång. Det är alltså en helt vanlig typ, jag vet inte vad det här heter, det är volangkjol när du har såna här grejer. Det är min favorit typ av kjol faktiskt. För det är den jag känner mig mest bekväm i och den jag liksom tycker jag passar bäst i helt enkelt. Jag har också den här beige kjolen som är ifrån Shein. Det var den här jag menar som jag tror hade passat jättebra till den bruna toppen, jag visste det i början. Men har liksom sådär prickiga mönstret och sen har den en slit. Den här är också från Shein. Jag har en XS och jag älskar den. Alltså den är verkligen jättefin. Den här har jag dock sytt in på ena sidan här. För den var för stor så jag var tvungen att sy in den. Men jag tror jag råkade sy in den lite för mycket så den blev ganska tajt. Och jag tycker typ de här tajta kjolarna från Shein blir lite korta. Så jag vet inte om jag kommer använda den här jättemycket. Men alltså när jag har på mig den så tycker jag den är superfin. Men det är som sagt att jag tycker den är lite kort. Jag är 1,52 och 1,53. Om någon undrar om någon storlek eller så. Här är den näst sista kjolen, en kjol till. Den här är rosa. Jag har den i ljusblått. Och den ljusblå är verkligen superfin. Alltså de är liksom perfekta i färgerna. Och då, dessa är ifrån Chiquelle. Jag har både storlek XS. Jag har dock börjat se in båda. Och på den här blev det en liten fail med insyningen. Alltså, kolla den här liksom skum där. Men jag ska fixa det. Jag har bara inte orkat göra det igen. Älskar dessa kjolarna. Alltså, verkligen bästa kjolarna jag har. Typ. Jag har liksom får kämpa varje dag om att inte välja den här kjolen och den blå. För jag vill inte välja liksom alltså, samma kläder varje dag. Ett måste är ju en helt vanlig vit och en helt vanlig svart kjol, tycker jag. Jag har dock inte en helt vanlig svart. Jag har den här kjolen som jag har med nu. Den är svart prickig. Och den är från Saffel om någon undrar. Men den här vita. Alltså det är ett måste. Min lilla syster. Min lilla syster. Hon har älskat den här. Hon har lånat den jättemånga gånger. Och jag med. Den är helt vanlig vit. Och det här är någon volangkjol förresten. Den har liksom tre volanger. Är perfekt i storleken. Den här bandet sitter ganska tight och det tycker jag är typ nice för då känner man liksom säker och vet att den inte kommer bara trilla av. Dock är det lite dumt för de här volangerna kan liksom blåsa upp och då blir den ganska genomskinlig. Men när volangerna är nere så är den inte super genomskinlig. Den här är i alla fall från Pretty Little Thing och jag har den i storlek US 0 och svensk storlek 32 och UK 4. Det känns att det är lite krångligt med storlekar och så. Men jag gillar den väldigt mycket ändå och använder super mycket. Det var den sista kjolen och nu är det bara två bikinis här kvar. Jag har använt mycket svarta bikinis nu. Och därför har jag bara två svarta bikinis här. Vi kan ju börja med min absoluta favorit bikini. Än så länge sommar. Alltså jag har oftast perioder vad jag vill liksom använda. Men den ser ut så här, den är helt vanlig svart. Eller helt vanlig, den är inte, den är ganska speciell. Alltså det är typ två fyrkantiga om jag säger att den är typ likadant den här toppen. Så man, och sen knyter man i ryggen så. Den här är från Shein, jag har den i storlek XS. Älskar den här. Och det finns även en underdel till då. Som ser ut så här. Man knyter liksom på sidorna. Som är jättenice, för då kan man liksom justera över hur hårt man vill ha den knuten. Och det kan man även med överdelen som är jättenice. Ja, jag älskar den här bikinin helt enkelt och den är inte, eller den är ganska liten här bak men alltså man kan typ justera lite själv med de här banden och hålla bikinin under delen så det är nice. Sista bikinin och även sista saken jag ska visa är en helt vanlig solar bikini skulle jag säga. Det är en sån här trekants
överdel. Eller ja, jättevanlig. Men den här är för stor, så nu har jag knutit den på något skumt sätt här bak. Jag har inte hunnit sy in den helt enkelt. Men jag ska göra det när jag har tid. De här banden kan man även justera, som är jättebra. Jag har tagit ut värderingen här dock, för att jag tyckte typ att det blev finare utanför. Innan såg det liksom väldigt skumt ut, och man såg typ värderingen, som jag inte tyckte var nice. Älskar, och banden är väldigt smala, både här bak och vi här, så det är liksom perfekt brännan. För den perfekta brännan. Och även en underdel får man till. Just det, bikini är från Saful denna gången. Den här underdelen är också väldigt nice, solar under del. Helt vanligt så. Och så ser den ut där bak. Alltså jag tror inte nu står hur varmt det är. Jag har ändå täckt för mina fönster med massa grejer, så det inte ska bli så varmt här inne. Det är då ganska sorgligt att täcka över fönstren, tycker jag, för det blir liksom så instängt. I alla fall, det här var alla grejer jag skulle visa upp, och jag... Ni kanske gillar något och vill köpa något. Jag vet inte, jag kommer säkert länka med sig i beskrivningen som sagt. Och ni får jättegärna kommentera om ni vill ha fler såna här videos, för jag har mycket mer kläder och kjolar och väskor och allt som jag kan visa upp senare i sommar kanske. Och om ni vill att jag fortsätter med dessa videos typ, för ni gillade verkligen min förra, så jag kan göra typ så här en gång varannan månad, så ni får liksom lite uppdatering i mina favoriter i garderoben. I alla fall, jag hoppas ni gillar videon och att vi syns i min nästa video. Hejdå!